yo, we back again. Still printing lots of money, telling all of your friends. I told you this would happen, but you were a doubting Thomas. 30 is the last trillion I'll ever need, I swear, I promise. Printing and spending for businesses we see hurt. So much theater stimulus, they call me Pee-wee Herman. It's like we're spending junkies, just getting the itch. Can I have another trillion? I promise my district to bridge. It was a crisis before, we took the lesson to heart. By spending so much money, now we're printing, pressing the charts. Spending billions and billions on military gear. Did any wind up with the enemy? What do you want to hear? Raise the debt ceiling, raise the debt ceiling. Raise the debt ceiling, raise the debt ceiling again. Raise the debt ceiling, raise the debt ceiling. Raise the debt ceiling, raise the debt ceiling again. Back up in the Fed and we still super stoked. Somehow printing lots of money while we working remote. Still dropping IOUs in every fund, yes sir. Hamilton started this place, that's why the printer goes burr. Prices are rising at every venue, it's bad. And for sure that dollar menu looks especially sad. Gas prices are rising, it's getting hard for the competent. Cost an arm and a leg, where am I, the Saudi consulate? Inflating the money, you should give it a try, son. M1 used to sink your battleship, now it's what you used to buy one. Just say the magic word, I'll set the printer a buzz. Charmin might run out of paper, son, but guess who never does? Raise the debt ceiling, raise the debt ceiling. Raise the debt ceiling, raise the debt ceiling again. Raise the debt ceiling, raise the debt ceiling. Raise the debt ceiling, raise the debt ceiling again. Now if you examine the chart and you look close again, we borrow more than 40 cents of every dollar we spend. Non-discretionary spending is at terrible paces. Do you have a response? Yes, you're racist. We should spend most on children. We should spend most on patients. Hear me out, why don't we spend most on interest payments? We're playing with fire, we know the end of the story. How do you classify your incompetence? Transitory. Objects in the mirror are closer than they seem. And to a man with a printer, each problem looks like a ream. But when I'm looking at the folks that we've elected to lead, I'm guessing that it won't be long till we're back saying we need to raise the debt ceiling. Raise the debt ceiling. Raise the debt ceiling. Raise the debt ceiling again. Raise the debt ceiling. Raise the debt ceiling. Raise the debt ceiling. Raise the debt ceiling again. Let's never do this again. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Ja. Är det inte fantastiskt? Vad händelserikt tillåren har blivit. Det måste man ju ändå säga. Det är helt otroligt. Det händer så mycket saker. Och de på något vis vävs samman. På något spännande vis. Jag vet inte alltså. Vad kan det bero på? Vad kan det bero på? Kan det vara meningen? Kan det finnas en planering? Nej, då hade ju altanmedia och mainstreammedia sagt något om det fanns planering naturligtvis. Eller hur? Ja. Ja. Denna moraliska högborg, Skökan Svea. Fantastiskt. Tråkigt. Men ändå inte. Alla förändringar måste väl nu ändå kunna sägas med viss nödvändighet bli till det bättre. Ja, så är det. Vi skriver den 29 maj 2023. Det är en ny vecka. Och då är det dags för ett måndagsmys. Ja. Intensiteten stiger. Det blir alltid värre framåt natt. Ljuset kommer från öster. Det är något visst med Österlandet för svenskt vidkommande. Och Svean Skökas, höll jag säga. Skökan Sveas förehavanden. De har ju varit var man varit. Det där historiska. Det där undanträngda, sedermera i folksjälen förträngda. Man vill liksom inte ta till sig det där. Nej, det vill man ju inte. Ni märker själva. Vad gör ni? Ni märker själva att ni utgör en
del av den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och för det ska ni ha det allra, allra, allra största av tack. Det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och det största av tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är inte bara Elon Musks satelliter som är i omlopp. Nej. De underverken som utgörs av de här poddarna, de är i full fart alltså. Ja, det är speciellt alltså, Free People's Movement där Niklas också nu är så att säga en tydliggörare för de som inte har orkat hänga med så länge eller kanske inte haft möjlighet att hänga med så länge. Nej. Och ledare skapar ledare. Upplysning till ledning, till upplysning och vidare ledning. Det är själva grejen här. För att förändringen är ju bara möjlig om individen utvecklas. Det måste man komma ihåg nu. Ett stort tack för allt ni gör. Ja, och ingen har väl missat kanske att det har varit val i, eller varit heter det. Det där med när man använder ordet vart och egentligen menar, ja, ordet blev. Det där blir lite tokigt. Språkvården. Det här med, man börjar ta upp i svenska medier att svenskan är fantastisk. Man kan bygga hur långa ord som helst. Det vill säga bygga in hur mycket avgränsningar som helst och få en oerhört precision. Ända upp till himlen som kineserna säger. Undrar om det har varit en fördel att kunna kommunicera på det sättet. Undrar om det finns en fördel att se till att den svenska befolkningen inte kan kommunicera på det viset. Kan någon ha tänkt på det, tror ni? Jag tror att någon kan ha tänkt på det. Faktiskt. Dessa någon, ja, har möjligen, säg möjligen, även implementerat den kunskapen i vår omvärld på valda platser och i olika sociala sammanhang. Att verka utan att synas, det är vad det är. Och ingen har väl missat ett fjärde man på banan. Utöver Xi Jinping, Vladimir Putin och Donald Trump är Recep Tayyip Erdogan. Och jag var väl lite sträv i tonen, var jag väl inte kanske, men lite raljant var jag väl i före 2016 och nedskjutningen av den ryska bombkärran i Syrien. Sen blev det ju statskupp och då blev det glasklart alltihopa. Frågan är hur länge Erdogan har varit med på det här. Det kan ju visa sig vara väldigt, väldigt länge. Och han tänkte vara med på det här ända till graven, säger han. Vilken grav? Vems grav? Graven för vad? Mehmet den andra. 1453. Konstantinopel. Strategiska naturresursflöden. Spelar det någon roll förut, tror jag? Har det varit någonting som har verkat centralt i krigen som faktor betraktat? Det har med ekonomi att göra, tror jag, även då. Även med informationshantering. Och även med kinetisk militärverksamhet. Det är fördelningen som har förskjutits lite grann. Så är det nog.
Och nu vill det sig inte bättre än att ändrade planer. Turkiets utrikesminister hoppar av NATO-möte. Men är inte det det där mötet och vi ska bli fullvärdiga medlemmar, eller hur? Eller kanske vi får bli det innan? Ja. Men vad skulle hända om Turkiet bara godkände Sverige nu plötsligt då? Och sen inte dyker upp på mötet? Mm. Ja. Kanske Turkiet tänker närma sig de här andra figurerna på bilden. Kan det vara så? Kanske Derin Devlet som begrepp är någonting som inte nödvändigtvis ligger Recep Tayyip Erdogan särskilt varmt om hjärtat. Men angeläget är det då lika fullt. Det tror det vara. Det har funnits länge. Det fanns redan på kemalisternas dagar. Redan på tidigt 1900-tal. Vid det osmanska rikets fall. Mm. Ottomaner, ja. Mm. Konstigt. Och Erdogan kommer fortsätta styra centralbanken med järnhand. Oh. Malin Risin i Dagens Nyheter om Turkiets uteblivna maktskifte. Alltså han styr redan den där den här centralbanken. Den är väl en förutsättning. Ja, oh. Lite grann va. För det är väl så att säga själva fundamentet i kulissen för att det här med pengar är en statlig angelägenhet överhuvudtaget. Var det bara så att det var enskilda banker som skapade allmänna betalningsmedel som enskilt kontrollerade räntebelastad skuld, så skulle ingen jävel tro på det där längre. Nej, det skulle de inte göra. Mm. Vadå för jävla samhälle? Mm. Varför ska vi betala skatt för det där för? Mm. Nej, konstigt. Det är liksom en avgrund däremellan ur ett trovärdighetsperspektiv. Oh, vad kan det bli av det här, tror jag? Det är jättesvårt. Mm. Jag undrar om det har att göra med självbilden. Alltså. Hur väl utvecklad självförståelse som individen har. Tror ni det? Och jag kan tänka mig att det har det faktiskt. Det är ju lite sådär alltså. Och det är märkligt hur nyheterna så att säga konvergerar ihop och kopplar i varann nu. Det blir bara mer och mer och mer. Ja. Uteblivna maktskifte. Låter inte det som man har närt en förhoppning på något sätt för maktskifte? Ja, kan det ju vara så, ja. Mm. Centralbanken är alltså viktig det där. Mm. Jag tänker om Turkiet går med de här andra. Mm. Det var några som gratulerade honom, va? Alltså Recep Tayyip Erdogan, tror jag. Vladimir Putin gjorde det bestämt. Mm. Donald Trump, han vilade inte på lovorden heller. Nej. Gammal god vän. Mm. Välförtjänt. Mm. Ja, det kan man väl tänka sig. Ja, vi glömmer ju andra sidan aldrig när det vart någon demonstration där när Erdogan var i USA. Ja. Och säkerhetsdetaljen bara skägga ut där i parken och boxade på de här demonstranterna. Det ser lite komiskt ut faktiskt. Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Som sagt, forskarna bakom världens största lyckostudie, det gör oss lyckliga. Mm.
Nära relationer är receptet för lycka. Nära relationer innebär väl också en viss nödvändighet att man själv är med i de här relationerna, tror jag, sådär. Det känns lite som det, faktiskt. Mm. Och Conny har naturligtvis nappat på det där, så ja. Så hur has det med den absolut närmsta relation vi kan ha som människor? Frågas retoriskt då från Conny's sida. Och ja, jag vet inte. Kan man känna någon annan bättre än sig själv? Svaret på det blir ju naturligtvis att det blir svårt, eftersom man bara kan känna och uppleva sina egna känslor. Det tog det vara givet, alltså. Men vi tar vidare här då, och sen trivs man inte med sig själv, så är man uppenbart i en mindre bra relation, och den är dessutom grunden för alla övriga relationer. Det tog det ju väl ligga i alla fall ett minimum av eller minimalt, eller kanske inte ens lite till, kanske en hel del, kanske till och med sanning i den meningen att det är verkligheten vi pratar om här nu, i det uttrycket då, alltså. Ja, för det finns bara trots allt en konstant i alla relationer som individen har, och tur är väl då att den är oföränderligt föränderlig, den kommer alltid att förändras. Ja, man måste försöka utveckla sin självförståelse. Och det gör man med fördel genom att betrakta sig själv med något mer kritiska ögon än vad man själv tycker är riktigt bekvämt. Ja, annars går man bakåt istället. Då blir det på något vis lite av ett självbedrägeri. Ja. Ja, det är ju märkligt det här, alltså. Det där med känsloskapande värderingsgrunder, det är tankestrukturer som påverkar, skapar den grundläggande komponenten i upplevelsen av verkligheten. Den värderande känslan, den kompass vi navigerar efter när vi rör oss i omvärlden. Men forskarna verkar mer intresserade av att titta ut än att titta in, och kör de är ju inte direkt ensamma om det, får man väl säga. Trots att det är mycket lätt att förstå att det är omöjliga i att känna någon annan bättre än sig själv. Alltså, ingen tror ju på allvar att man upplever någon annans känslor bättre än sina egna. Det fungerar ju inte riktigt så. Och det tror jag nästan alla kan klura ut om de lägger en stunds tankemöda på den frågan. Det kan vara så, faktiskt. Och ja, som sagt, det här med like Giannis, alltså Rodriguez. But emotionally you're the same basic trip. And you know that I know of the times that you've slipped. Som sagt, a monkey in silk is a monkey no less. Problemet är ju att människor förstår inte att de som har vandrat sin egen väg har ju också någon form av grund för sin bedömning av sig själva i det. Och då kan man ju möjligtvis ha en chans att identifiera andra individer i omgivningen längs sin resa, och kanske få en, i vårt fall inte, eller i varje fall heter det då, inte få en sämre förståelse för andra människors känsloupplevelse. Sen kan man naturligtvis, för att slippa det här trasslet med att tänka på sig själv och sina egna känsloupplevelser och vad de springer ur för källa, så kan man ju ta till schabloner, generaliseringar, begrepp som av en händelse någon omtänksam kraft har fört in i ekvationen. Ja. Empati.
Hur kommer empati in i de här frågorna nu? Vad är det för någonting? Ja, för ingen upplever ju några andra känslor än sina egna. Det är i alla fall så långt kan man vara helt säker på att det är. Men lika förbannat finns det där. Vem uppfann den? Upptäckte man den med mikroskop någon gång ungefär som man upptäckte på 20-30-talet där, när man upptäckte att där på golvet ligger en testosteronmolekyl och skräpar. Hur visste man att ens att det var en testosteronmolekyl? Det verkar som någon har ljugit här. Eller kanske som var på Dick Harrisonska liksom, inte liksom berättat hela grejen lite grann. Och det hållet. Ja, men man vet ju inte. Ja, det är speciellt. Speciella tider kan man säga. Och vi befinner oss ju i en lite speciell situation nu. Och om vi nu ska se det i termer av det vi håller på med. Ni märker själva att det, alla är inte riktigt lika förnöjsamma med satellitverksamheten alltså. Ja, det är ju inte det. Men vet ni vad? Jag tror att de människorna som har hamnat där de har hamnat där av en anledning. Jag tror faktiskt det är så. Ja. Det har nog mätts och vägts och räknats av datorer under lång tid. Ja, faktiskt. Det kristalliserar ut sig. Elon Musk twittrade om en toalett. Inget underlivsporslin utan en vanlig skitholk. Inte riktigt vanlig. Genomskinlig. Man kan se skiten från utsidan nu. Det är lite metaforiskt kanske. Jag vet inte. Om man kan tolka det på något annat vis. Eller kan man tolka det så rent utav? Ja, det är ju verkligen frågan. Och här hemma vid då så får vi ju alltid i vanlig ordning då, vi får gå högt och lågt va. Vi får ta lite liksom geopolitiska utvecklingssekvenser och såna grejer. Sen får vi kliva hem till Calcutta och konstatera att det kan alltid bli lite mer banalt och som man säger, småaktigt. Det är inte, ja, precis alltså. Vad heter det där jantelagiskt? Ja, det är ju så kanske. Nu står hur som helst den här säkopåsverksamheten inför enorma prövningar. Alltså kärnkraftverket står stilla, liksom elpriserna. Ja, det är ju konstigt alltså. Oj. Hur är det med den där prisbildningsmekanismen på energipriserna? Alltså den här produktionssidan här, den här ledningen till den här säcken då som pustar, frustar och det ryker och pyser och händer saker, så är det en ledning ut så här som går bort till liksom konsumtionssidan. Det är liksom någon form av prisbildningsmekanism i det här som är lite oklar till sin direkt monetärmekaniska funktion, och säga, men i vårt fall till sin mekaniska funktion. Pengarna är ju vad de är. Och kanske har de en roll i det här också. På något vis. Det kan väl aldrig vara så att om man fifflat med den här prisbildningsmekanismen, för det verkar man ju ha gjort då. Har man möjligtvis fifflat med volymerna på energikonsumtionen också, om man har haft den möjligheten, och har man haft uppsåtet att fiffla med prisbildningsmekanismen, så föreligger ju någon form av sånt uppsåt i alla fall, annars hade det ju knappast hänt. Så måste man kunna säga. Möjligheterna stora då för att man inte har, så att säga, manipulerat volymerna. Hur visste man egentligen tidigare innan man hade den här fjärravläsning och grejer? Hur mycket konsumtionen hade varit? Såg de liksom, vart ett sånt undertryck i bakänden på, eller fram, ja, produktionssidan där, som satte fingret, och det är mycket sugar alltså. Det är bara elektronerna bara bzzzt.
Anod och katod, ja. Anod är 4 bokstäver, det är plus. Katod är 5 bokstäver. Det är minus. Offeranoder. Sjötermer. Galvaniska strömmar. Ja, det är mycket som kommer nu. Fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt. Ja. Och som sagt, det där vill inte folk tänka så mycket på. Och sanning med modifikation att Grönland är danskt, tycker Tricky Dick Harrison nu. Och vi minns ju det här att Donald Trump försökte köpa Grönland. Och vi minns det här med Thule basen. Ja, så man döpte om också. Och där hade man en sån här SMR, alltså liten modulär reaktor, alltså eller halvliten i alla fall eller så. Det var definitivt mobil i alla fall, det var en konstigt det där. Undrar om man grävde någonting mer än man redovisar. Kan det ha varit så? Ja. Det kan det ha varit. Sett ur Donald Trumps perspektiv är förslaget om att köpa Grönland av Danmark inte det minsta besynnerligt, skriver Tricky Dick. Utan ligger i linje med en gammal amerikansk tradition. Danskarna har sålt öar till USA förr. Amerikanska Jungfruöarna hette danska Västindien tidigare, där Virgin Islands. Just det var någonting med Epstein där, va? Var det inte det? Och det var någonting med ledningen för amerikanska Jungfruöarna och Epstein. Och människorna bakom Epstein. Och det här med Robert Maxwell tror jag har kanske nämnt i förbifarten en gång eller två. Det här med spioner. Och jag tror att det fanns någon Hambrobank och något hus på Sveavägen och sådana där saker med i den. Och förresten, Epstein där, var inte han någon form av mecenat då? Till Barbro. Barbros finest. Hon med syrran Karin. Enbom. Med pappan. På Riksrevisionen. Han som aldrig hittade någonting. Några problem. Med Sida. Som håller på med kickbacks och... Ja, muter. Vad konstigt. Konstigt. Och de här Sida. Barn. Barn. Dagens Nyheter har en artikel idag. Ja. Vilken jävla soppa alltså. De här barnhemmen. Det fanns sådana här barnhemsbarn. En större historia också. De protesterade också. Massa saker. Noga räknat. Om man tänker efter så här. Så känner man inte till några andra typer av barnhem. I det här landet. Det har funnits på allihopa. Det kan man ju säga. Å sin sida kanske beror på att. Det kan ju möjligen vara så att de som har satt sig i sinnet då. Att bedriva den där typen av. Verksamheten lotukt med barn alltså. Söker sig till sin egen målgrupp då så att säga. Röda korset hade... vad hette han? Göte tror jag. Han har förgripit sig på massa pojkar eller killar. 70-talet, han dog 92 sen. Han var uppbackad av, tragiskt nog, militären. Jag vet inte, men ja, jag har alltid undrat förresten här med Gålestiftelsen. Det har jag gjort. Det har jag alltid undrat över. Alltid. Men det har varit ganska tätt
Har inte läckt så mycket där, eller? Inte som på andra ställen. De här dagens barn är storskaliga där med. Ja. Men det tycks aldrig bli någon, så att säga, ja, något samhälle, lite ansvarstagande i det där. Det blir alltid massa fina ord och så, men det blir aldrig någonting av det där. Nej. Det blir ju inte. Det blir ju inte det. Och något straffrättsligt ansvar, det är ju bara att glömma liksom. Nej. Sen var naturligtvis Röda Korset inblandat. Röda Korset, ja. Haiti. Lite Haiti. Ja, jag vet inte. Flyktingströmmar, naturkatastrofer. Ja, undrar om de har kommit på att de skulle kunna använda det om de vill hålla på med sånt där. Det är mycket oklart alltså. Mm. Eller rättare sagt, nej. Det kanske det inte är. Ja, amerikanerna köpte i alla fall de här danska Västindienöarna då för 25 miljoner kronor år 1917, ett fint år alltså. Windsor bytte namn, det höll jag på att säga, men Coburg Gotha bytte namn till Windsor, ja. 50 år tidigare inhandlade man Alaska för 7,2 miljoner dollar av Ryssland. 1819 köpte USA Florida med angränsande territorier för cirka 5 miljoner dollar av Spanien. Och för 10 miljoner införskaffade man 1853 stora landytor från Mexiko. Ingen av de här affärerna kan dock tävla med Frankrikes försäljning av Louisiana-territorier år 1803, som fördubblade USAs areal mot att Napoleon fick 15 miljoner dollar. När Trump i egenskap av president söker göra vad som för honom är ordinära business deals på fastighetsmarknaden, agerar han alltså som en gammal kolonialherre, utan att inse att det tåget har gått för länge sedan. Mm. Ja, för Dick, han vet ju det, att dagens moderna kolonialherrar, de måste faktiskt verka utan att synas, och de måste, så att säga, ha förgiftat och korrumperat statsförvaltningar i sådana här sammanhang. Mm. Och det kan ju möjligen vara på så vis att Donald Trump vet det också, att det är en väg att komma åt det här. Mm. Grönland, barnhem, Åland. Ingen koppling där kanske. Den här liran som hade den här födelsedagsfesten. Ja, ja, just det. Åland, ja. Speciell skattejurisdiktion där. Han redar en Eriksson där. Segelfartygen. Pommern, Pamir och Passad. Mm, fullriggare i stål. Stål. Nej, barkar var det. Stålbarkar var det. Tror jag. Var det? Ja. Ja, det var råd på alla, tror jag. Mm. Mm-hmm. Ja, det är ju konstigt alltså. Ja. Och. Mm. Speciellt alltså. Han inser inte alls att tåget har gått för länge sedan. Ändå. Ända sedan det andra världskriget har kolonialmakterna lämnat tillbaka territorier, inte införskaffat nya. Detta för oss över på en fråga som sällan dras upp i media. Vad har danskarna på Grönland att göra? Danmark ligger ju inte ens i Arktis. Ja, hur kom det där sig? Bakgrunden är att söka i Kalmarunionen under senmedeltiden, då den norska monarkin slogs ihop i en personalunion med den danska och den svenska. Medan svenskarna snart bröt sig loss, skaffade sig egna kungar och slutgiltigt genom Gustav Vasas tronskifte 1523 blev Norge och dess biländer kvar som underordnade Danmark. Ja, vem var det egentligen som bestämde vid den här tiden då? 1400-1500-talet där, eller i alla fall i början, från 1350 skulle man kunna säga i alla fall. Något sånt där. Var inte han Bosse Jonsson Grip där också, i farten där någonstans? Jag tror det faktiskt.
Han kaffas men om han ägde allt det alla var skyldiga om sin helvete med pengar. Alltså, det var inte så att han skaffade sig en massa marionettkungar då. Han hade ju mest pengar. Han hade ju råd att hålla sig med ett legoknäkteri som var värt namnet i alla fall då. Inte moraliskt värda så mycket, men ändå. Ja, det är gammalt det där här uppe tror jag. Ja, faktiskt alltså. I hundratals år kom Färöarna, Island och Grönland att sortera under regimen i Köpenhamn. Regimen, vilket lustigt ordval. I Grönlands fall upphörde detta förhållande i praktiken redan på 1400-talet när den nordiska befolkningen på ön försvann. Ingen vet hur det gick till. Man har föreslagit klimatförsämring. Ja, men det var väl konstigt. Ja. Inavel, överfall från sjörövare som hade vägarna förbi. Ja. Eller inuiter, emigration till Amerika med mera. Ja. Därefter var Grönland i allt väsentligt självständigt. Många utländska sjöfarare, till exempel valfångare från Nederländerna, visar intresse, eller rättare sagt för naturresurserna i havet. Men ingen hade tillräckligt stor plånbok och politisk initiativkraft för att kolonisera landet. Inte Bo Jonsson Grip heller. Och han kom aldrig på att man skulle fördela graserna så det inte syntes vem fan som låg bakom. Han fattade inte det där med att verka utan att synas. Det fanns ingen sån bakomliggande kraft. Och han var ju själv bara en marionett för... rymdödlorna. Ja, vi får se. Jag hoppas att Martin får träffa rymdödlorna. Jag skulle gärna göra det tillsammans med honom. De här tarotanterna spådde ju att jag skulle få träffa rymdödlor. Jag tar Martin med mig, tror jag då. Men pratar de bara rymdspråk de där, eller? När man kommunicerar med dem, jag vet inte. Jag kan ju rätt många ord. Martin kan spela gitarr. Jag vet inte, kanske han gör någonting av det där. Någon jävla versröd kan vi få till. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Ja, alltså fick danskarna en chans till. Med stöd av kung Fredrik den fjärde grundade den norske prästen Hans Egede ett grönlandskompani och inledde både mission och kolonisation år 1721. Problemet var mycket stora. Konkurrens från andra europeiska nationer, smittkoppsepidemier och brist på villiga kolonister. Kolonisatörer tror jag bestämt skulle kunna heta också. Egedes kompani höll sig länge till det förhållandevis gästvänliga västra Grönland. Inte förrän på 1880-talet blev östra Grönland verkligt intressant för kolonialherrarna. När Norge skars loss från Danmark genom freden i Kiel 1814 var den norska harmen stor över att Grönland inte följde med. Norge blev visserligen fritt, låt vara i personalunion med Sverige till 1905, men Färöarna, Island och Grönland behölls av danskarna. Till en början svalde man förtreten, men på 1900-talet fanns det gott om norrmän som ville vrida klockan tillbaka till medeltiden och annektera vad de menar var deras ö. Sommaren 1931 ockuperade därför den norske valfångaren Halvard Devold ett obebott område på östra Grönland. Kolonin döptes till Erik Rödes land efter den norske vikingen som grundat den skandinaviska bosättningen på Grönland i slutet av 900-talet. Det är 1000 år sedan det där. Drygt. Hur gammalt var Ottomanska riket? Hur gammalt var det där egentligen? Det var någonting i den stilen då. Sådär. Det var ju det. Ja. Operationen var av privat karaktär, lustigt nog alltså. Närmast på initiativ från geologen Adolf Hål, eller Höl, och advokaten Gustav Smedal. Men den norska regeringen och kung Håkon
Lincoln den sjunde stödde efter viss tvekan aktionen. Försvarsministern Vidkun Quisling, sedermera beryktad som Hitlers högra hand i Norge, beordrade marinen att om nödvändigt inskrida för att stödja de norska anspråken. Påföljande år utvidgades väldet med ett sydligare område, Fritjof Nansenland. Men Danmark slog tillbaka, inte med militära medel utan med juridiska. Grönlandstvisten hamnade inför den internationella domstolen i Haag, den där moraliska högborgen som ni vet. Då, alltså, där Danmark år 1933 segrade på alla punkter. Den 5 april 1933 accepterade Norge domslutet och drog sig tillbaka. Att säga att Grönland är danskt är dock en sanning med modifikation. Grönland fick självstyrelse 1979 då huvudstaden Gotthåb bytte namn till Nuuk. Och detta utvidgades kraftigt efter en folkomröstning 2008. Påföljande år avskaffades till och med danska som officiellt språk. Men drottning Margrethe den andra kvarstår som statschef. Denna icke oväsentliga detalj har alltså gått Trump förbi. Skriver Tricky Dick. Verkligen alltså, vad säger vi? Så måste det vara. Det har han missat. Han har liksom inte tänkt i något längre strategiskt perspektiv. Nej. Han är ju liksom en osnuten bondkanin. Han är inte lika slipad som Tricky Dick. Det är han inte. Ja. Är det någon som kan tänka sig att Tricky Dick berättar en historia som någon skrattar som inte är salig hädangång, eller jag på säga, men saligt saktfärdig kanske. Jag vet inte. Konstigt alltihopa tycker jag. Som sagt. Och jag raljerar ju lite över det där med sultanatet före nedskjutning där ryska bombplanet, och jag får väl äta upp det lite. Och den här fjärde personen på vår bild där då, min Johannas bild där, så han kommer upp alltså i olika sammanhang, alltså Recep Tayyip Erdogan. Att Sverige måste ha en part att prata med när det skorpar till sig, någon som vi kan överlåta delar av statsförvaltningen till vid behov alltså. För det var väl därför de stiftade eller skrev om de här lagarna. Jag misstänker att det var därför i alla fall. Undrar vilka delar det rör sig om. Jaha. Man kan väl säga, president Erdogan avslutar sin valkampanj inför första valomgången i Hagia Sofia, den kristna kyrka som sedan blev moské, därefter museum och så moské igen 2020. Idag kan han återvända dit som den store erövraren av makten. Det ser onekligen ut som en tanke. Det är Svenska Dagbladet alltså idag. Valet flyttades fram till den 14 maj för att sammanfalla med dagen då islamister för första gången kom till makten i ett turkiskt val 1950. Och idag kan Erdogan fira valsegern på 570-årsdagen av Konstantinopels erövring. I april 1453 lät sultan Mehmet II sin osmanska armé omringa Konstantinopel från land och hav samtidigt, och kanoner bombarderade stadens murar. Efter 55 dagar kunde det bysantiska rikets huvudstad inte längre hålla emot. Vi tänker nu även på bysantiska hästar och fnasket i plasket i Gävle.
Vi tänker på Erik Grate. Det finns ingen planering bakom allt det här. Whatsoever. Däremot finns det rätt många obildade människor som påstår att allting är en slump. Ja. Det beror ju på om man tittar lite snett på saker eller inte. Man tar ut ett annat perspektiv liksom. Ja. Men det är alltid lättare att titta på saker uppifrån. Om man ska se omfattningen. Det, jag tror det. Men det är inte alla håller inte med mig om det. De vet inte varför de inte håller med, men de håller inte med. Ja. Jaha. Den 29 maj intogs Konstantinopel med ett självled red ned genom stadens gator, den kristna världens största katedral, Hagia Sofia, och Hagia Sofia gjorde den till moské. Där prisade han Gud för framgången, precis som Erdogan kan komma att göra idag då. Valsegern blir en bekräftelse på att en majoritet av det turkiska folket uppskattar den auktoritära väg som Erdogan slog in på efter att han blev president 2014. En väg som gjort honom allt mer lik en envåldshärskare, som jag kallar honom till och med för en ny sultan. Jag sa ju lite putslustigt det där med sultanen av kebab då. Vilket kanske inte var så menat på det viset. För det var väl så att vi äter väl en hel del kebab här. Om jag var receptär på Erdogan, bara hypotetiskt alltså, och hade klart för mig vad Daring Devlet var för någonting redan tidigt. Vet ni vad? Vad skulle jag göra då? Jag skulle ge mig på att infiltrera kärnan och den strukturen. Det skulle jag faktiskt göra. Det vore tjänstefel av den turkiska underrättelsetjänsten att inte göra så. Helt säkert. Man har problemen hemifrån. Den där organisationen föds utifrån. Matas utifrån. Ja. Ja. Det där är... För islamisten Erdogan har under sina två decennier vid makten inte bara flyttat fram religionens betydelse. Han har även samlat allt mer makt i sina egna händer. Ja, han är väldigt sådär... rabiat nästan alltså. Extremistisk. Det är för lindrigt alltså. Yberradikal kanske. Radikalkvadrat. Eller något sånt får man nog dra till med. Han är inte alls sekulär. Han har visserligen varit fotbollsproffs liksom. Hur länge har han varit på bollen då? Han fattar nog ingenting om någonting. Nej. Eller så gör han ju det. Och det, ja visst, det var en snedbedömning av mig där innan. Ja, när nedskjutningen, för då blev det helt solklart vad han höll på med. Men innan dess var det inte så jävla, ja, tyckte nog mest att... Och det är klart att man kunde ju ha sett det här med Bilal Erdogan och handel med ISIS-olja och pallar med dollarsedlar. Inte ett dugg uppseendeväckande. Ingen reagerade. Men, jo, hela världen reagerade. Det är ingen regisserad teater här alltså. Utan de gjorde sitt bästa för att verka utan att synas, och så blev det på det där tokiga viset. Jag undrar om den svensk-turkiska handelskammaren, om alla i personalen där verkligen tyckte att det här var snajsigt gjort. Ja.
Ja, det där är speciellt alltså. Men det är trevligt att det går som det ska helt enkelt, det måste jag säga alltså. Ja. Sen 2018 är parlamentarismen ersatt av ett presidentstyre. Erdogan och hans parti kontrollerar också större delen av landets medier. Ja, vilket svin alltså. Ja. Myndigheter och institutioner. Jaha. Mm. Och efter att ha sparkat flera centralbankschefer tog presidenten även kontroll över styrräntan som sedan dess sänkts i steg efter steg med stegrande inflation som följde. Ja. Men nu fanns det ju ingen sån mekanisk koppling, var vi ju på det klara med. Hur menar de här egentligen? Ja. Ja, nu är i alla fall frågan här i Svenska Dagbladet. Nu är frågan, vart Erdogan kommer att föra landet? Ja, var åt i för riktning skulle det väl vara då? Men ja, var heter det annars? Kommer att föra landet under de kommande åren? 1996, ett jävla oskick med att börja med siffror också i den här texten. 1996 deklarerade han att demokratin är ett medel, inte ett mål. Det är väl vägen kanske då att upplyst medveten befolkning. Jag tror att det är... ja, det är resan som är målet. Jag tror det är så. Eller tror man på allvar i Svenska Dagbladet att man, vi kommer att nå gudomlighet? Kanske inte. Nej, jag tror inte det heller alltså. Ja, konstigt. Samtidigt är landets befolkning delad. Knappt hälften av väljarna röstar i valet för en helt annan väg. Kommer presidenten att bry sig om dem? Tveksamt enligt bedömningar. I sitt segertal på söndagskvällen fortsatte han attackera oppositionen, som han förklarade var delar av HBTQ-RML-kantarellrörelsen, får vi dra till med också. Ja. Vilket för honom och hans väljare är bland det grövsta man kan anklaga någon för. Ja, det är bättre att legalisera pedofili och såna här grejer som man försöker med i väst. Det är mer trevligt liksom. Ja, bara mer barnhem alltså. Mer HBGT. Ja, mer RFSL. Ja, det är bättre. Det blir liksom en bättre socialkulturell utvecklingsmiljö. Ordentligt, det blir det ju. Eller blir det inte det? Ja. Det måste man ju snart börja kunna räkna ut som svensk. Mm. Vi är inte riktigt där än alltså. Ja. Oj, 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 oj. Ja. Den attityden bidrar sannolikt till att unga välutbildade fortsätter att rösta med fötterna och lämna landet. Vilket inte är så bra för Turkiets framtid. Ja, det beror väl på hur man ser. Förra året emigrerade omkring 2600 läkare och sen 2015 har antalet forskare per capita sjunkit. De har inte lika mycket HBQT-kantarell, forskare och genusexperter eller kanske framförallt klimatologer längre. Nej. Efter att ha stigit kraftigt under de två decennierna fram till dess. Enligt en ny rapport alltså. Ja. Å andra sidan vet man aldrig säkert med Erdogan. Han har en historia av att kunna ändra riktning också. Jaha. Han är inte som domare Strängberg i Hur det blåser på morgonen av Erik Linklater där alltså. Ja, han kan värdera om alltså. Ja, ja. Kanske tar han efter erövraren Mehmet och den andra som bemötte dem som besegrade med betydligt mer mildhet än vad som var vanligt under hans tid och oerhört mycket bättre än korsfararna gjorde under sin framfart. Jaha. Men det var ju konstigt. Så märkligt. Jag trodde de här korslirarna liksom var inte de snälla och bra liksom.
Jaha, och det är ett rövarpack alltså. Ja, vad konstigt alltså. Ett första tecken på varåt Turkiet är på väg kan vara hur Erdogan hanterar Sveriges NATO-ansökan, vet ni vad alltså. Tänka sig om det är upp här också. Framöver eller framgent blir det då. Ja, väljer Erdogan att ytterligare närma sig Ryssland? Eller vänder han sig västerut för att återgå till sin tidigare så framgångsrika strategi att balansera öst mot väst? Det återstår att se. Svaret kan avgöra när Sverige blir medlem i NATO. Det verkar på något vis som att man har från prostitutionsbrigadernas sida här på staben räknat ut ungefär vad det här handlar om. Eller fått vissa så att säga, läsanvisningar kanske det kan vara också. Eller direktiv rent utav alltså. Chefens beslut i stort alltså. Som sen ska brytas ner i mindre delar till lägre nivå hela tiden. Så håller det på så där. Ja, och som sagt, det här med Free People's Movement och Niklas lilla eskapader här med telekommiljön eller telekominfrastrukturkontrollen, kryptologin och så vidare. Nu är det vad det är. Det här är inte något som alternativmedia är ett dugg intresserade av. De har gubevars jobbat åt Ericsson, flera stycken av dem. Ja, men tänk alltså. Så dumt. Ja. Fantastiskt alltså. Helt enkelt. Och Muammar Gaddafi, ja. Han ville bygga ett enat växande nordafrikanskt samarbete och lämna petrodollarn. Ja, jag vet inte. Vad ska vi säga? Vad sa Hillary? Tänk vad fantastiskt Sverige är. Det mest Clinton Soros lojala landet på jorden. Vi är nästan nere på den nivån nu att vi kan säga, undra hur mycket de hacka liksom. Kunde inte Daniel Sachs lämna ifrån sig kodorden med lite påtryckningar, tror jag. Nej, absolut inte. Nej. Ja, man vet ju inte. Nej. De höll kanske emot ordentligt. Ja. Och den här mördarvalen är det ju inte, men i alla fall så är det ju en vit val och en liten vit val som är i Hunnebo strand då. Det är konstigt alltså. Den heter Vladimir nästan i alla fall. Ja, så det är en spionval såklart alltså. Det är det ju. Men så skulle ju aldrig någon göra heller. Vilka var det som höll på med sådana där experiment alltså? Ja, jag vet inte. Men de fick ju inte fortsätta i alla fall sen. Jag för mig, med de här elektroderna i skallen på delfinerna och sånt där. Hör de på sig med vargarna också, tror jag. Och genmanipulera och grejer. Det är lite som Jurassic Park. Eller 100% som Jurassic Park kanske hela tiden. Kanske var det handlade om alltihopa, den där DNA-förändringen. Inte skulle väl de. Gain of function. Ja. DNA-sekvenser. Umeå. Tedros. Knut och Alice Wallenbergs stiftelse. Vad vet jag. Ja. Jag tycker att alla alternativ i sina nu och altanmedierna, de ska ha svart hoodie och sitta framför sina bokhylla. Jag tycker det är kravet. Och sen ska vi börja jämföra vilka böcker de lyckas ställa dit då.
Ja, det är bättre att vara diktator än homosexuell, sa ju Lukashenko en gång. Och ja, jag vet inte. Man får vara vad man vill, så där, det behöver man inte torgföra liksom. Och ja. Nu är i alla fall Lukashenko bestämt sig för att det är kärnvapen åt alla som är melodin alltså. Ja. Vecka 22. Nådens år 2023. Veckan går igång nu. Med de här små sakerna, det är ju fan ingenting alltså. Och Vitrysslands diktator, eller Belarus diktator, Vitrysslands president kan man även skriva det som, Alexander Lukashenko, han spelar hockey alltså, där. Han är, var ju bra på hockey. Ja, lovar kärnvapen åt länder som stödjer Rysslands krig. Strax efter toppmötet ska han ha transporterats i sjukhus. Ja, jag vet inte. Som sagt, det är ju speciellt alltså. Och Dominion-vdn där, han börjar hinta om att verksamheten kommer gå mot noll alltså. Ja, kan man ju säga. Ja, men om det har varit inspelat allting så där hela tiden nu då? Och dokumenterats. Utanför Sundsvall i lördags så var det EPA-möte. Det sprides hiskliga rykter om vad det här skulle kunna innebära. Hela vad folk inne från Sundsvall skulle komma ut. De skulle vandalisera en skola. Det gick sådana här kedjor liksom. Människor gick och talade om nu måste gå upp till Lugna gatan-folket liksom, som måste gå ut där nu. Sundsvallspolisen skickade ut en polisbil. Men då hade ju ungarna redan kommit upp så mycket varv så de började provocera polisen för att de skulle jaga dem åtminstone lite på sina trimmade mopeder med trimmeperna och sådär. Ja. Jag undrar om de egentligen bara filmade poliserna. De verkar inte ha reagerat så. Så det är något konstigt. Undrar om de geofans hade det där, den tillställningen. Sen var det fotboll igår. AIK, Djurgården. AIK, ja. Panaxia. Speciellt. Överhuvudtaget de här fotbollsmatcherna. Vem vet egentligen hur många människor som är där inne? Ja. Det är inte så mycket omkostnader av biljetterna så alltså. Nej. Det är det ju inte. Ja. Man skulle kunna ha det som penningvask. Ja. Och så var det bråk. Då hade de lagt dit konstgräset alltså. Nya fina liksom. Det bara regnade in. Ja, motsvarande knallskott och bangers. Ja, och bengaler. Men är det inte konstigt hur det kan bli så där? Det tycker jag. Jag tycker det känns lite märkligt alltså. Mätte de alla biltelefoner där, tror jag. Kanske de gjorde det. Och sen kan de, när de har fått en sån grej då, kan de ju gå framåt och bakåt och sen bakåt direkt i alla fall. Ja. Ilja Batljan. SBB. Man överväger försäljning av hela bolaget nu alltså. Tänk vad konstigt. Och i Svenska Dagbladet diskuterade man där vad som var bäst att ta hela skiten. Hur många köpare, möjliga köpare finns det till det där egentligen? Är det många eller? Vem borde äga den här typen av fastigheter? Kan det varit ett uppsamling? Var det har varit ett uppsamlingshit?
kan det ju ha varit. Ja. Det kan det ju ha varit. Sa inte den Finansinspektionen någonting? Han barrade där alltså. Ja. Barret. Hette han inte så? Jo. Man skulle inte stötta de här fastighetsbolagen som det skiter sig. Nej. Mm. Ja, vi får väl se. Annars kanske alla får flytta ut på gatan. Ja. Sen SBB:s styrelseordförande Lennart Schuss för 20 dagar sedan sa till DU att företaget var fantastiskt, aktiekursen rasat 38%. Men i övrigt har inte mycket hänt förutom att ratinginstitutet Fitch i fredags nedgraderade bolagets kreditbetyg till skräpstatus. Ja. Trots det här då väljer SBB nu att gå ut med att något måste göras för att generera maximalt värde för SBBs aktieägare. Ja. Det där är ju väldigt konstigt alltså. Mm. Sälja hela bolaget när aktievärdet är så mycket lägre. Eller avsevärt mycket lägre. Det här är inte planerat så alltså. Nej, nej. Det tror jag inte. Mm. Det går väl segt i Serbien kanske. Befolkningen där verkar inte vara så inne på så mycket med det här med djupa staten och såna grejer, utan de är mera hands-on business liksom. Mm. Det där med iskalla ränksmidar, det är inte deras grej. Det är hett liksom. Mm. Spelar man dum där, eller spelar man dum i sådana, då vinner man alltid. Mm. Så jag undrar om någon har lärt sig det vid det här laget efter ett par 100 000 miljoner år. Turkarna är nog lite mer, är lättare för dem att se liksom. Mm. Sådär. Ja. Ja, dagens pressmeddelande ska antingen tolkas som att styrelsen nu kommit till insikten att bolaget befinner sig i kris. Alternativt att de hela tiden vet om det men försöker släta över det i hopp om att mirakel på räntemarknaden. Det får i sånt fall anses vara ett synnerligen högt och ansvarslöst spel med bolagets 300 000 aktieägares pengar. Mm. Ja, vi får väl se. Spännande. Ja. Och det här famösa då, eller infamösa kanske man ska säga, ökända skuldtaksavtalet är nu i hamn alltså. Och då undrar ju vän av ordning, är det inte så att skuldmättnaden finns kvar då? Att man tänker sig hålla igång det här med mera skulder när man redan har problem med för mycket skulder? Mm. Konstigt. Mm. Bidens skuldtaksavtalet är redo för kongressen. Recessionshotet är undanröjt. Pensionärer och miljontals jobb räddade. President Joe Biden höll inte tillbaka vid ett tal från Vita huset. Vi har goda nyheter. Ja, och då tänker vi på den här toaletten då. Mm, genomskinliga. Jag har pratat med talman Kevin McCarthy då, och vi har nått ett partiöverskridande budgetöverenskommelse som vi är redo att lämna över till kongressen. Enligt Biden undviker USA den värsta tänkbara krisen. Presidenten uppmanar kamrarna att godkänna uppgörelsen. Ja, avtalet innebär också en kompromiss där ingen fick allt den ville, men så är ansvaret när man styr, sig Biden i samband med en kort tillkännagivande från Vita husets Roosevelt-rum för säkerhets skull. Jaha, ja. Roosevelt då, säger väl vi då, tror jag. Ja.
På en fråga från en av journalisterna om hur presidenten ser på kritik från de egna partiledarna om att han gått med på för stora eftergifter, svarar Biden. Det kommer inse att jag inte gjorde det. Utan en överenskommelse skulle USA antingen senare i sommar behöva ställa in betalningar på sin stora statsskuld eller genomföra kraftiga nedskärningar i statsbudgeten, framförallt på sociala utgifter. Det skulle enligt Biden kunna leda till en recession med miljontals förlorade jobb och bli ett hårt slag för många pensionärer. Det är inte första gången som skuldtaket är en stötsten, det blir ju varje år i och för sig då, så där demokrater och republikaner har svårt att komma överens. Alltså, vi har gått igenom det här med en gång sedan där för Biden, eller underlivsporslinjen. Det tillhör sakens natur om hur vi hanterar underskottet varje år och hur vi ska betala våra skulder. Det är man inte frågan om, inte att det heter inte så. Alltså, det heter inte vi varje år ska betala våra skulder. Man, det är en välvillig formulering. Det betala för våra skulder, alltså räntekostnadsförsörjningen som är frågan här. Alltså. Mm. Ja, ni vet ju, den där amorteringen, den är inte liksom, du skiter i det där liksom. Köper man en vinäger, han vill ha ett skål på en kött, alltså. Det är det. Skulden är inte frågan. Nej. Det är bara så. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Ja, speciellt nu måste man ju säga. Mm. Det här har hänt tidigare och kommer att hända igen. Men det kommer antagligen inte uppstå de kommande 2 åren, säger Biden. Nej, det kanske är så faktiskt. För mellan skål och vägg så är det väl så här. Med lite mer facit i handen än vad vi hade tidigare, så är det nog oerhört svårt att se att man kommer göra sig av med Joe Biden på det viset. Alltså. Mm. Då måste man ha otroligt mycket på fötterna. För det finns en hel del badwill som måste uppbäras av någon alltså i det här. Mm. Och det kommer bli ett jävla väsen för den som har makten när, ja, om vi säger sådär, skiten träffar fläkten ordentligt i den meningen. Mm. Så, ja. Trump 2024 kanske inte är så dumt alltså. Till och med nästan svårt att se att det räcker med de här. Mm. Det är så mycket som ska ändras. Fundera på hur mycket vad svensk rättsväsende är värt i de här sammanhangen nu. Jaha, ursäkta. Ja, republikanen McCarthy, USAs representanthus talman, skriver i ett uttalande att den här ansvarsfulla skuldtaksöverenskommelsen minskar utgifterna generellt, minskar icke-försvarsrelaterade utgifter och minskar underskottet i skillnad från alla skuldtaksöverenskommelser i modern historia. Republikanerna har en snäv majoritet i representanthuset, men Biden tror att Kevin McCarthy kommer att få tillräckligt många ledamöter att godkänna förslaget. Jag tror han förhandlade i god tro, han höll sitt ord och gjorde vad han sa han skulle göra. Jag har ingen aning om han har rösterna som krävs, men jag antar att han har det. Annars skulle han inte ha gjort uppgörelsen, säger Biden. Mm. Som helt plötsligt är glasklar i skallen alltså. Ja. Ja, det här med olika människor. Så det här är ju ett sånt ämne som är lite svårt att prata om i den meningen att det finns ju massa människor som pratar om det och extremt få av de här människorna fattar ens vad det här med skuldmättnad är för någonting och varför det blir så. Det här med tillväxtkravet alltså och att det här tillväxtkravet ökar med tiden exponentiellt alltså. Det ökar exponentiellt hela tiden, men när skuldmättnaden inträffar, när tangenten till räntekostnadstillväxten är 45 graders lutning alltså. Mm. Ja, det blir lite sådär alltså, den djupa staten förlorar hur som helst på alla fronter de finns nu alltså. Och ja, man kan se vilka planläggningar de har haft helt enkelt. Och när den djupa staten försökte implementera den här
ja, kritiska rasteorin och woke-propagandan i skolorna och, ja, och de använt FBI och Department of Homeland Security för att mota och hota föräldrar som var emot propagandan i USA. Och det ser hela världen alltså. Det är nog helt otroligt alltså. Och de här företagen som försöker med det här, Budweiser och så vidare. Mm, det blir ju inget bra alltså. Det slår tillbaka direkt. Mm, när tillräckligt många blir tillräckligt mycket medvetna, då helt plötsligt fungerar det med konsumentmakt mycket lättare. Mm. Då kan man tvärnita de här på en gång. Jag skulle säga varmt lycka till till H&M. Det tror jag de behöver. Mm. Faktiskt. Ja, och de får ju försöka ta till det de kan då i det här. Och det kan man väl säga är det gamla vanliga, det är stigmatiseringsbegreppen som kommer. Mm. Extremism. Extremist. Antisemit. Mm. Nazist. Mm. Det är inte fantastiskt. Jag tror jag har hetat det mesta. Mm. Ännu mer kallade mig för negerälskande judekramare en sväng alltså. Mm. Mm. Och sen bjöd de in mig som antinazist också. Jag var med på också, så det var ingen fara. Ja. Ja. Ja, det där. Ja. Vi måste plocka ner de här verktygen de har. För att hålla det så då. Vi kan inte vara rädda för att diskutera ord och ords innebörd. Det kan vi ju inte vara. Ska vi vara rädda för att diskutera verktyget för vår egen kommunikation? Jag menar, låter inte det liksom jävligt korkat? Jag tror att det är korkat i alla fall. Ja. Och de försöker alltså ta den gamla vanliga skitiga nivån. Det räcker inte alltså. Faktiskt. Så det som står för dörren då, det blir ju liksom lite kaos och våldsamheter. Då kan vi se hur de här derbyna eller EPA-träffen utanför Sundsvall där kommer här. Men vem är det som ligger bakom de här geofänslingarna då? Mätningarna. Är de till och med framprovocerade för att kunna mäta ut eventuella presumtiva operatörer, gärningsmän, medverkande? Mm. Ja, men det kan vara så. Jag tror det. Ja. Och det går ju inte längre alltså. Mm. Och det som skrämmer den djupa staten just nu, de här människorna, det är ju det här att ja, de har inte kontroll längre över den här informationshanteringen. Mm. Det går inte längre. Det är kört. Det är kört. Och det här med alternativ media, det är också kört. Det spelar ingen roll hur många bokhyllor och svarta hoodiesar de sätter på sig. Nej, jag är inte det. Men jag tror de vet det. Faktiskt. Jag tror till och med att det är så illa så att det finns regi på det. Mm. Det kan man ju tänka på kanske. Mm. Man ska inte utesluta det, kan vara så i alla fall. Ja. Som sagt. Ja. Och alternativa medier då, alternativa kanaler, det finns ju alltså. Och mycket av det ska jag också säga till de alternativas försvar då i det här. Men det är ju många saker av de här liksom, vad man förmedlar information. Jag sa det till den här, vad fan han nu hette, Isak Boman vet han. Mm. Jag sa det faktiskt till honom att alltså
problemet är ju kanske inte egentligen vad de säger, utan det är vad de inte säger hela tiden som blir problemet. Så det blir så belysande liksom. Man kan ju hålla på och chatta om det här med skuldtak hit och dit, och så kan man skita i det här. Vad är det som skapar det här i grund och botten rent mekaniskt? Och anledningen till att man inte pratar om vilken är den då liksom? Det är ju själva förutsättningen för allting. Varför tar man inte upp det? Är det inte bättre att enas kring att det är så då? Och förklara så folk förstår varför. Och sen, så att säga, utifrån det kan man då, utifrån den problemformuleringen enas kring vad ska man göra för någonting åt det här då? Hur ska man agera i förhållande till det? Och det här verkar ju ändå på något vis ske på något vis i samband eller i ett sammanhang, ska vi kanske säga, där samma typ av tankegångar och sekvenser existerar i princip globalt nu också för säkerhets skull. Men då ska vi springa runt och tro vi ska ha en liten egen svensk lösning här kanske, som dessutom inte berör de här grejerna, som dessutom tycks härsamma här från någon jävla centralbank från, ja, vad var det nu, 1668 kanske eller sådär va? Ja, det är ju konstigt. Alltså, någonstans måste ju dårskaperna börja. Det här var den första i alla fall. Eller är det någon däremot argumentmässigt nu? Nej. A monkey in silk is a monkey no less. Det är så va. En humanitär stormakt. Skiten sitter djupt. Erdogan vet det. Det är det som är grejen. Han gör faktiskt det. Helt säkert. Ja. Som sagt. Och ja, djupa staten kan ju inte skrämma folk då liksom och köpa Bud Light eller sådär. Eller. Det går ju inte alltså. Det där är svårt när det kommer ekonomi in i det här från djupa staten. Och ja, speciellt när den är ansträngd från andra hållet i så att säga själva trovärdigheten för fundamenten i systemet börjar ifrågasättas. Ja, då är det så där tror jag faktiskt. Och vanliga fake news då, inte alternativen, utan vanliga fake news då, de får det ännu mer tufft nu alltså. De blir överkörda med sin propaganda och det är de digitala soldaterna det. Och det spelar ju egentligen inte så mycket roll vad alternativarna säger om oss liksom. Så säger de alternativ alltså. Det spelar ju egentligen, vi säger ju ändå samma sak. Och det är därför finns det liksom också vissa poänger med att poängtera vad som till exempel Cornelia poängterar. Folk måste liksom tänka efter. Men det spelar liksom ingen roll om det är jag eller någon annan som pratar om skuldmättnad. Det behöver inte vara jag som... Det handlar ju om vad säger man om skuldmättnad egentligen? Finns det någon sån? Eller är det inget problem alltså? Det här med tillväxtkravet, alltså att räntan, kostnaden för räntan inte skapas inom ramen för det nominella beloppet. Är inte det liksom ett funktionsmässigt problem på inte så lång sikt längre utan på ganska kort sikt numera? Eftersom informationshanteringsfrågan har blivit helt annorlunda. Det går inte att, men nu går det inte att dra ut på det här med social eller med finansiell ingenjörskonst längre. Nej, det gör det inte. Ja, och det här med partierna alltså. Nu gör ju Donald Trump verkligen ett nummer av det här med att visa vilka som är anhängare av det republikanska partiet och det är MAGA-folket. Och sen finns det då inom partiet ett antal korrupta politiker och anhängare. De tillhör egentligen demokraterna eller om man ska säga det, Uniparty där då. Och jag vet inte, känner någon igen det här med horhuset och Rosenbad och den politiska adeln? Är det någon som på allvar tror att om det är så jävla illa i USA så är det enormt mycket bättre här i Sverige? Som trots allt inte har någon konstitution och inte har någon maktdelningsprincip för att motverka institutionaliserad korruption som man har i den amerikanska konstitutionen.
Och det här innebär inget problem att man inte kan fälla företag för saker här i Sverige. Det här med att vi inte har maktdelningsprincipen, är inte det fantastiskt konstigt? De här gamla monarkierna, ja. Vad sa Dick Harrison där sista? Det var någon detalj där med Margareta den andra. Drottning av Danmark, ja. Det var någonting med den detaljen som var. Det, var det är någon form av grundlagsfråga här alltså. Någonstans där. Var ju tur vi har ändrat på det här i händelse av ofri. Vi kan få bistånd av någon form av utländsk allierad makt, ja. Konstigt. Undrar hur de har tänkt att det här ska bli egentligen. Kan det vara så alltså? Att vi måste ropa på hjälp. Kan det vara så? Och sen kan vi få lite hjälp med förvaltningen. Kan det bero på att vi inte har någon riktig grundlag? New Sweden, ja. Udda kan väl bli jämnt en stund. Sådär. Så här på kvällskvisten för moder Sveas moraliska trovärdighet. Solen går strax ner. Ja. Stackars Svea. Ja. Och ja. Tänk på hur det är i Sverige nu. Gör det. Det är nog ganska viktigt alltså. Ja. Etablissemangen. Politiska etablissemangen. Som sagt. Vilka pratar om problemet? Jag såg någon kommunikation någonstans där att men det kanske var rymdödlar som hade, för de hade above a certain pay grade. Ja. Ja, de ville höra saker. Ja, jag vet inte. Konstiga grejer där alltså. Ja. Efter att demokraterna och de djupa staterna fuskade presidentvalet 2020 och störtade lagligt valde presidenten och hans administration, så satte man upp stängsel runt Vita huset och Kapitolium och kallade in nationalgardet då för att skydda de här. Man trodde att Donald Trump skulle komma med all militär och genomföra en kupp alltså. Det är ju konstigt alltså. Och representanthuset i Texas har röstat med överväldigande majoritet för att åtala i deras justitieminister då, Ken Paxton. Och Paxton ska åtalas för att han har lagt ett förslag om att ordförande i representanthuset, inte högsta domstolen som man har påstått tidigare, då tvingas avgå. Han är full på jobbet helt enkelt alltså. Och det verkar ju jättedåligt. Och Paxton får knappt försvara sig. Konstigt alltså. Vad gör guvernören för något i det läget? Gör ingenting. Och så här håller det ju på. Det verkar som att man behöver alltid i världen. Och all den stund man gör något sånt där, som man säger, ja, yvigt, nej men ja, då får vi nog hålla andan lite alltså. Då har man antingen mer i rockarmen än vad vi tror, eller mindre. Så länge det går åt rätt håll, tydligt alltså, så ska vi nog vara tacksamma för att det tar den tid det tar. För alltså att in med buller och bång, avrätta Hillary på Gitmo, och sen har man ett monumentalt kaos
som kan sprida sig hur mycket som helst i västvärlden. Mm. Och den djupa staten finns fortfarande kvar i de andra länderna. Ryssland, Kina, Turkiet och så vidare. Är det lyckat det verkligen? Nej, det är inte ett skit jävla lyckat. Det ska man ha glasklart för sig nu. Ja. Och gränskaoset i USA. Ja. Vad ska vi säga egentligen? Migrationsrörelserna. Mm. Ta bort migrationsfrågan så får vi se vad SD har att säga. Ja. Ja, det är speciellt. Mycket, mycket speciellt alltså. Och just nu pågår en utredning alltså om Epstein och hans förehavande på US Virgin Islands. Så det som framkommit är att regeringen på Virgin Island är, alltså Jungfruöarna där, är medskyldiga till sexuella brott på den här ön. Under 2 decennier har Epstein ett nära samarbete med öns regering och höga tjänstemän. Den där försäljningen som Dick pratade om där. Epstein gav dem pengar och favörer i gengäld. Såg man till att dölja de inkomster Epstein fick genom sin verksamhet från att beskattas. Flera banker var också med på noterna. Det verkar, det växer ju det här på något vis alltså. Ja, efter att Epstein kommit ut från fängelser och närkärande ett kortare straff för sexuella övergrepp kunde han ta kontroll över verksamheten från Florida och över till Virgin Islands då. Bakom Epstein finns det alltså andra personer som gav honom instruktioner på vad som skulle göras. Mm. Exempelvis då Epstein till att muta det politiska systemet på Virgin Island så att en demokratisk kvinna kunde komma in i USAs kongress där hon fortfarande finns och argumentera mot republikanerna och Jim Jordan. De personer som har stått bakom Epstein kommer snart att avslöja. Undrar vad det är för personer? Mm. Vad kan det vara? Mm. Ja, det finns nog några mellanlager i och för sig, det tror jag. Ja, men undrar om det är så många. Det är tveksamt alltså. Informationshanteringen är vad den är. Och den spelar den roll den spelar alltså. Mm. Ja. Och det här med Elon Musk, ja. Mm. En underrättelsetjänstskapelse Twitter. Mm. Han borde se till att de fick tillbaka sina konton, kanske tycker jag många. Mm. Kan det finnas en tanke men inte gör det ännu. Mm. Donald Trump har ju verifierat sitt Twitterkonto. Ja. Mm. Ja, det där är speciellt alltså. Och Erdogan, han har suttit länge. Men det kanske måste vara så om man ska komma åt det här. Mm. Sen ska kanske inte valda politiker sitta så där jävla länge. Det kanske inte är så bra. Då får man nog ha en rätt så stor själslig resning, känns det som. Faktiskt, jag tror att det är så. Mm. Ja, och det har varit rörigt på många ställen nu alltså. Mm. Men ju fler som vaknar upp, desto fler kan tala om hur det är för de som fortfarande inte har förstått någonting alltså. Mm. Och det är väl lite grann så att droppen måste urholka stenen i den meningen. Mm. Faktiskt. Ja. Och väst tvivlar på Pekings förmåga att vara en ärlig mäklare för fred i Ukraina på grund av Kinas närbrand med Ryssland, skriver amerikanska Wall Street Journal nu. Ja. Ja, vad ska man säga? Och man beklagar sig lite grann i USA för att bad news for Americans 98% av 87 000 skattetjänstemän är faktiskt här för att stanna efter McCarthys
deal då med skuldtaket. Han ger upp, alltså caved in. Mm. Det är ju för jävligt alltså att han kunde stå på sig. Mm. Hur var det där med Trey Gowdy och Louis Lerner, IRS, Tea Party-rörelsen, rensningen och sen plötsligt 87 000 skattetjänstemän som dessutom ska få vara beväpnade. Men man kan ju säga att om skattemyndigheten har politiserats och använts som vapen, politiskt vapen, då innebär ju det per definition att då är ju skattemyndigheten korrumperad. Mm. Eller, och det kanske kan vara rätt omfattande alltså det handlar om. Mm. Men om man ska vända ur det här på något vis då? Är det någon som har någon idé? Kan det bli sura miner rent utav? Man måste kanske ha nya. Ja, tänka sig. Ja. Ja, om dessutom den här korruptionen har suttit institutionaliserat jävligt länge. Det är mycket som ska redas ut. Och det är mycket pengar som har tvättats. Det är mycket medel som har tillskansats. Ja. Och gått de fiskala radaranläggningarna förbi genom att man har korrumperat den fiskala verksamheten. Mm. Eller man kanske skulle kört en Clinton där också. Man behöver liksom inte ha någon kvalitetsrekrytering eller någonting sånt där. Det behövs inte, bara ta och köra. Och det är framförallt är det bara att köra när som helst. Vad som händer i världen i övrigt ur något som helst sammanhang. Det behöver man inte koordinera någonting med. Jag vet inte fan. Är det någon som tänker så fortfarande verkligen? Jag förstår att inte alla tänker på att det är så här alltså. Men det kan inte vara så där svårt att förstå varför det är så där. Eller är det då världens sämsta planering och bad news for Americans? Ja. Jo, men vad sägs om att plocka av dem de här grejerna? Hur ska man göra? Vem ska göra det då? Är det någon jävla cowboy det också som ska komma och tycka till det? Och han, den jävla cowboy, han kommer framförallt inte... Ja. Mm. Blood and gold, ja. Just det. Gå på Netflix. Nu. Det där jävla guldet alltså. Du plockar fram det bästa i människorna verkligen. Ja. Det är ingen risk att en enda jävla skatteintendent skulle tänka tanken. När han har containrarna fulla. Inte alls. Inte alls. Mm. Alltså nu, ibland måste man fan tänka efter lite mer än vad man förefaller göra i många sammanhang. Eller vad många förefaller göra i många sammanhang. Det är viktigt alltså det här nu. Mm. Tro mig när jag säger att det här är jävligt planerat. Jävligt, jävligt, jävligt planerat det alltså. Ja. Och här i Sverige, då kliver vi ner lite på så att säga... Ofattbart, det är en havererad myndighet då och det är ju naturligtvis, va? I Sverige? Det är inte möjligt alltså. Anklagelser om trakasserier, rasism och tjänstefel avfärdas regelmässigt av cheferna på Migrationsverkets förvar i Mölndal utanför Göteborg. Enligt flera i personalet som SVT pratar med, det är kritik som delvis fanns med i en JO-granskning nyligen och som nu förstärks alltså. Jaha.
Hård kritik riktas direkt mot ledningen som enligt de anställda mörkar påstådda brister. Det talas om en utbredd tystnadskultur och en rädsla hos såväl anställda som förvarstagna. Ledningen är samtidigt överens med de anställda som SVT talat med att det länge funnits problem vid förvaret. Ett låst boende som Migrationsverket ansvarar för och där personer med utvisningsbeslut placeras om de inte återvänder frivilligt alltså. Och det här är ju rena jävla lekstugan alltså. Ja, vad konstigt. Tänk att det blev så. Vad hette han då? Dan Eliasson. Knulla i Bangkok eller vad var det? Han var ju där. Ja. Det var ju konstigt alltså. Ja, det där är lite speciellt får jag nog säga att jag tycker. Det verkar precis på något sätt som att det är gjort så för att använda i opinionsbildningssammanhang där. Det känns lite som det faktiskt. Ja. Som sagt, ja. Och att man har vidgått det här då. Det säger ju någonstans också att då finns det ju så en mylla för att den här korruptionen ska få fäste. Ja, så mycket måste man fatta. Det är precis som skattemyndigheten i USA där. Ska du få någon stil på det där får man göra en, liksom, någonstans måste det bli en breach. Alltså så. Och då kom det in 87 000 eller 89 000 beväpnade helt plötsligt där. Och vad de främst kommer inriktas på, ja, vad kan det vara liksom? Varför behövdes det så många? Ja. Det är klart att man från amerikanska alternativmedia från deras sida säger då att nej, men det här handlar om att trakassera Svensson. Eller, ja. Amerikanen gemen alltså. Så är det alltså inte. Ja. Det kan man förvisso göra till de kommer på fötter om de inte reser sig upp av andra skäl. Alltså. Ja, statstjänstemannarollen. Ja. Men nu har vi ju inget tjänstemannansvar. Så vad finns det att tjafsa om? De har ju tagit bort och vi har ingen maktdelningsprincip. Vi har ingen kontroll mellan de här delarna, verkställande, dömande och lagstiftande. Ja, det kanske är ett problem, jag vet inte. Faktiskt alltså. Och det verkar vara så att de värsta individerna vaskas fram med hjälp av anställningstester och intervjuer. Man kan säga att det är nog fan en förutsättning nästan, va? För att det här ska överhuvudtaget kunna hålla. Det tror jag faktiskt alltså. Och som sagt, Vladimir Putin gratulerar Erdogan till hans omval till president. Det är ju inte så oväntat kanske. Nej. Och tvättas det svarta pengar inom fotboll. Spel på fotboll. Jag vet inte. Faktiskt. Arizona, ja. Valfusk. Speciellt alltså. Och länder som är oroliga för kärnvapen kan gå med i alliansen, Ryssland och Vitryssland, och då kommer det att finnas kärnvapen för alla, säger Vitrysslands president Alexander Lukasjenko. Ja, så ser det ju inte ut riktigt i svenska medier. Och spionvalen i Bohuslän och spionerar på ett lömskt och listigt sätt. Det är inte osmart att vara vit som val om man ska röra sig dolt. Eller tänker man så här, det här är en rolig och snäll cirkusval liksom. Så dum skulle ingen vara, ingen val vara som ville bli spion, att det var vit liksom. Känns ju konstigt alltså nästan. Ja, och som sagt, gratulerar Recep Tayyip Erdogan, Donald Trump gör det. Han har
gjort en stor vinst och välförtjänt vinst också i Turkiet. Jag känner honom väl och han är en vän till mig. Och jag har lärt sig first hand hur mycket han har trampat och lärt sig first hand hur mycket han älskar sitt land och Turkiets befolkning. Ja, och som han har lyft då till ny nivå i anseende och respekt. Ja, det är som det är, helt enkelt. Faktiskt nu, det måste jag säga. Vi får väl hoppas att det går lugnt till. Nej, det kommer att gå lugnt till. Så är det. Ja, och lämna Eriksson och få lön upp till 18 månader. P4 Blekinge, alltså står det i Sveriges Radio. Ja. Det där är ju som det är nu, kan man säga. Det är sådana tider, faktiskt. Och jag vet inte, ska vi ta något mer om Zelensky kanske? Lindsey Graham. Som sagt. Lite väl dumt kanske, va? Skulle jag säga. Faktiskt. Och den här Inosmi är ju en lite lustig källa. Analysen är ju liksom... ibland är det ju som man bara vaxnar, alltså. Faktiskt. Hur Merkel banade väg för Ukraina-konflikter. Och så en bild på Vladimir Putin och Angela Merkel som skakar hand. Och, som sagt... Tänk att de aldrig förstod att de måste planlägga det här mot verkan mot djupa staten. Visserligen så visste Jeltsin det. Att det här måste göras i steg och delar och han aldrig skulle få se resultatet och så vidare och så vidare. Och så vidare. Det visste han. 100% säkert. Men sen sket man och övergav den grejen liksom, den långsiktiga. Sen gick man kortsiktigt liksom. Eller så kanske man inte gjorde det, jag vet inte. Sachsen-Coburg-gåta, ja. Den 13 april 1917, ja. Vägrade den brittiska regeringen att bevilja asyl till Nicholas II och hans familj. Kung George V, kusin till den ryske kejsaren, motiverar hans vägran med att med oviljan att påstås gå emot den allmänna opinionen, även om Ryssland då var en allierad till Storbritannien, skriver den brittiska upplagan av Daily Express. Vad står det här egentligen? Vem fan var det som bestämde? Av vem som låg bakom revolutionen i Ryssland, det tror jag vi har förstått. Alltså, pub på Urban Bergström måste det ha varit. Stod i den kavajen som han fick. På svensk kavaj. Lenins kavaj, alltså. Kostymen där. På Urban måste det ha varit. Det var ingen skiff och så vidare. Och så vidare. Ja, men vi vet ungefär vad det här var. Vi vet ungefär vad Nobel var och så vidare. Och sådär. Kungahuset sa nej, alltså. Karl Gerd sa ju att vi har blivit filial till Coburg-gåta. Jag vet fan, alltså. Jag vet fan. Man får nog nästan säga att det är, 17 och efter första världskriget. Ja.
Redan 19 började man tillverka tyskt fältartilleri på licens, vill jag påminna om. Var det inte så? Jag tror det står till och med på Fors egna böcker faktiskt. Ja. Undantag från etikprövningslagen. Medicinsk forskning, ja. Ja. Det är ju som det är nu. Får man nog fan säga. Och Titanic-utställningen som började i Sundsvall förra sommaren ungefär nu i Las Vegas, ja. Det är konstigt. Så det kan bli, hörni. Faktiskt. Och Gaddafi sa ju faktiskt att NATO expanderar mot Ryssland här och för att komma åt dess olja och gas och kol och järnfyndigheter. Man vill ockupera och exploatera det här. Ja. Det här är ju jättemärkligt att inte någon har sagt något. Ja. Konstigt alltså. Internationell storpolitik när Kina flyttar in i Torsboda. Är inte det konstigt? Du var hemma i Sundsvall i Sverige. Ja. Och det är ju inte planerat och koordinerat. Ingenting alls är det. Det ser faktiskt allt mer ut som att den amerikanska delen kommer att vara en mer förvaltningsmässig del av det här. Och vem vet? Jag bedömde ju Recep Tayyip Erdogan en gång i tiden lite grann sådär. Inte så in i helv, men en del gjorde jag det. Helt säkert alltså. Så det kan nog faktiskt bli full hand på den här vissa givna bilden av mig och Hanna, ser ut som faktiskt det. Och ett möte på den skandinaviska reträttväg som passerades utanför täcka udden i SVTs artikel om Wallenbergs covid-engagemang där man åkte ner och hämtade lamp och grejer. Så passerade Guldbron förbi där. Och Guldbron är en reträttväg då. Så alltså. Kan det vara så? Kan det vara så illa alltså? Är det så man ska få bort ryssofobin? Ja. Vi måste klippa liksom med USA. Men först måste vi få hjälp så att vi kan klippa. Vad sa Hillary Clinton om NATO och Donald Trump? Ja, det var ju det. Det var ju det. Ja. Som sagt, det är en politisk och ekonomisk stormakt som Sundsvallsregionen bjudit in. Och frågan är om det egentligen funnits något annat alternativ än just Kina i det här. Ja, det kan man faktiskt fråga sig. Kan man fråga sig om det här har varit planerat väldigt länge? Det kan man också fråga sig. Vad sa Sergej Lavrov när han hade presskonferens med Ann Linde? Vad sa han för någonting då? Det var någonting med Kubal. Det var någonting om att Ryssland förväntade sig att... Och sen har Sundsvallsoligarken, vad har han gjort egentligen? Han har ju bara åkt runt och muta folk överallt. Vilken änd alltså. Undrar om de har geofensat det där hela skiten hela tiden, överallt. Jag vet inte. Konstigt alltså. Ja, det är speciellt alltså. Ja. Som sagt. Det där är inte så lite speciellt alltså. Nu är det storpolitik. Det är allt ifrån Titanic-utställningen till Kina. Det verkar funnits geopolitiska inslag i miljön som liksom har gått lite spårlöst förbi för många. Inte minst lokalbefolkningen i Sundsvall, tror jag. Faktiskt alltså. Ja, vi får väl se vad det blir av det där. Men
Som sagt, det handlar ju till största del om att göra sig av med den djupa staten, om man gör det koordinerat och samfällt, globalt. Mm. Och då kan man nog inte låta kärnan vara så där. Den absoluta kärnan. Nej. Det tror inte jag i alla fall. Så, och ja. Och det här med att ett splittrat Tyskland kunde gå med i NATO, varför kan inte Ukraina göra det då? Ja, det är ju ingen, behöver man inte ens diskutera det, så dumt så det liknar ju ingenting alltså. Ja, det kan de helt enkelt inte, för de är i konflikt. Mm. Så är det ju. Ja. Och ja, jag vet inte. Det här historien med Andrea Doria, det där är lite speciellt alltså. Andrea Doria krockar med Stockholm, blir påkörd av Stockholmssidan. Mm. Ja. Det var en mycket speciell grej alltså. Faktiskt. Och det där med ja. Det fanns ju massa såna här människor och kopplingar till det här alltså. Svårt att veta liksom. Den här konstiga att det alltid finns en svensk, men det är inte konstigt alltså. Violette Gibson liksom. Och konstig grej alltså. En Molotov fanns det också. Den är jävla märkligt alltså. Och ändå så är det bara slumpen alltså. Vaceslav Molotov, ja. Oh. Eurovision Song Contest. Mm. Är det någon som lägger pussel eller lekar här? Jag vet inte. Man kanske ska ta spå i korten alltså. Jag vet inte. Mm. Ja. Och Vladimir Putin säger att det är en jättestor förändring som kommer i globala ekonomin där. Djupa radikala transformationer är på väg alltså. Handels- och produktionskedjor såväl som globala finansiella system förändras. Jaha, så de spelar roll i alla fall då? Ja, jag vet inte, det kanske bara ljuger. För hade det varit så, då hade ju svenska medier sagt någonting, eller då hade ju kanske svenska alternativmedier sagt någonting då. Eller? Nej, jag vet fan inte alltså. Det där är knepigt. Och ja, som sagt, det är som det är alltså. Och vi behöver väl inte älta mer om Ericsson kanske, jag vet inte, det verkar ju. Vi kan väl nämna det i alla fall, att arméchefen öppnar för privat riskkapital till försvaret. Och Engelbrektsson är ju känd för att ha roliga lösningar på datorn till att börja dagen med, så vi kan väl stanna med det liksom. Mm. Och jag är inte säker på att en opolitisk arméchef ska hålla på med den typen av analytiska slutsatser. Mm. Och, men i och för sig är det tacksamt att han gör det, för det så att säga klargör ju i rätt stor utsträckning vad fan det här handlar om helt enkelt. Mm. Ja, kära vänner, och ni ska ha det allra största av tack i det här, och vi har börjat på häpnadsväckande nog den mest dramatiska veckan hittills. Så är det också. Mm. Det kommer att bli något helt otroligt. Ännu mer otroligt om man redan liksom saknar i små händelser eller stora händelser. Nej. Kära vänner, vi tackar för den här lilla stunden. Så hörs vi igen senast på onsdag blir det väl då, antar jag.
Men det är ju lite... Ja, nu kan små saker välta stora lass, kan man säga. Ja. Vi får hoppas att det inte blir någon sån här våldsamma dån, för då blir det jävla jobbiga eftermälen alltså. Okej, vi hörs senast på onsdag, så önskar jag en trevlig måndagkväll, fina med det.